as you can.
on. Så. Men kan du gå ur ditt där så man kan komma fram? Tack. Tittar du på mig som att jag är dum i huvudet? Va? Det var ingen där uppe. Nej, det var min kompis. Ja, jo. Jag är rätt säker. Där du älskar. Mäu! Kast, Molle, du ska alltid hålla på. Vadå? Vad? Jag ska hon alltid hålla på med? Hon har tagit allting nu. Ska hon alltid hålla på med? Du var ju bakom PlayStation. Mäu! Varför såg du mig för? Jävlar vad jag dödar folk då. Jag leder.
Sa du? Åh, jag ledde. Nu leder jag inte längre. Ser du? Jag är tvåa. 19 kills och 8 death. Är inte det bra? Är inte stolt över mig? Fan också. Ska vi se vad som händer här då. Åh, jag kom etta!